Tar den här tiden till att ta en extra titt runt omkring sittplatsen. I stolsfickan framför er. Jag är i Stockholm. Nej, ja. 3 timmar. Och 40 minuter. Från Göteborg till Stockholm. Det är nej. Jag har blivit skäggig som ni ser. Men resan var jävligt bra. Riktigt bra var den. Och nu en till resa. Var tror jag vi är? Ranne letar efter en restaurang. Vänta. Ja, det är Stockholm. Det måste vara Stockholm. Vi väntar på Abban. Kommer om 2 timmar. Vi ska äta något. Tjock hungrig. Nej, inte fan vad man hittar restauranger i Stockholm. Det är svårt. Där har vi han. Hallå Abbe. Kolla, det ringer direkt. Kan inte snacka med Abbe nu. Nej, och grattis för honom. Det är samma far. Hajt att ni kom, alltså. Det är lugnt, alltså. Det är lugnt. De vill komma in vid oss. Vi är inne på Södermalm här, vet ni. Vi ska hämta DJ. Set, that's the thing here. Vad gör han här, snubben? Det här ska jag absolut inte köra. Köra, be. Nej, du ser ju att det är för buss. Där stannar snuten också. Du inte bli. Nej, men alltså, ha den där grejen, rampen, tänker du. Shit. Det var den som kom ut och vi såg. Körde han över den bilen? Han körde över den. Han sket i livet, alltså. Jag ska inte be det. Händer inget? Shit. Är det kommit bussen här, be? Ja, vi sitter fast i trafiken här. Stockholmssyndromet. Det är knas. Aboden piper. Busschauffören stannar, säger kör. Abbe säger tack. Lobbyn till festen om några timmar. Men först måste vi lämna DJ-setet till din. Och bra ställe att gå till jobbet till. Bra tavlor. Så Abbe går in här varje dag till sitt jobb, eller? Ja, inte alltid här. Det är mest på andra sätt. Ja, det finns lite. Abbe. Ooh. Hör vad vi säger? Nej. Det är bra. Ooh, jävla vilket kontor. Ha, shit. Nej. Hej, pingisbord, Abbe. Sådär, ja. Så är vi framme, alltså. Framme i Stockholm. Till the mission. Abbe förlor. Release party. Abbo. Snacka om ett kontor, alltså. Kommer du tända ljusen sen, Abbe, eller? Ja, det är viktigt. Fest. Kommer komma massa folk. De kommer spela pingis. Kommer äta nötter. Hej. Kolla, de har kickboards. Jag springer då. Nej, vänta på mig. Nej, vänta. Nej, varför är det en fest? Här kommer vara en fest, Melodifestivalsfest typ. Melodifestival? Ja, en av de som jobbar här tror jag. Han har jobbat inom TV och Melodifestival. Så menar att det kommer vara lite kändis här kanske? Mycket möjligt. Alltså, jag tror aldrig att de hade, att man kunde ha fest där man jobbar. Det här är en till fest, ja. Wow, det här kommer vara. Vänta. Där. Ja. Tjena. Fest. Hur ofta åker du med de här, Abbe? Det hände inte bra. De var rätt bra. Är den helgkoden? Det är inte denna. Nej, nej, exakt. Här är min chef. Mattias. Riktigt smart snubbe. Han till det. Ja, exakt. Det är Abbe. Det är Abbe. Nej, Magnus. Också skitsmart kille. Ja, nej, alltså. Det är alla typ som jobbar här. Det var en sommarfest de hade förra året. Jag tänkte, okej, kontor, men det var nice, alltså. Det var ja, som lite... det är ändå 160 företag här, typ. 160? Ja, Abbe kommer ha hyrt in en DJ-man. Han kommer stå där och DJ-a. Hoppas det är bra musik. Det är riktigt grym faktiskt. Alltså, du vet att DJ Knas här annars. Det var därför jag ville boka en annan DJ. Det var därför. För att säkra att DJ Knas inte börjar spela med sin Spotify-lista. Vilket kan gå hur som helst. Alright, vi är på väg hem till Abbe. Quick change. Droppa väskorna, göra frisyren, take a shower, sen tillbaka alltså. Ja.
Fan vad mörkt det är här, Abbe. Det är klart, det är ju bara mörka vänner som går här. Behövs inte ljus. Det är ju alltid ljus. Så, kolla nu, värsta fan fina lägenheter ju. Punkt. Vi går igenom ditt skrivbord bara lite snabbt. Vi har en... Genom lite om du vill här. Pennor. Pennor har vi där, ja. Någonting att läsa ibland här, lite omväxling så. Datafack här. Datafack. Anteckna på där. Anteckning. Visst, där, ja. Det behövdes det. Håller på med. En bild av moderlandet. Afrika. Man kommer ifrån. Afrika. En liten blomma, svärmorstunga. Ger mycket syre. Kräver inte så mycket vatten. Man glömmer alltid vattna dem. Det är viktigt att veta. Här ligger lite vitaminer. Vitaminbar. Det är viktigt att ha. Anteckningar här, där är ljus där. Oh. Lite böcker där. That's it. That's it. Som sagt. Vi är på första våningen som ni ser. Här sover vi i 2 dagar. Hur har Abdullas kylskåp förvandlats? Köttfiffan. Nej, det är ingen köttfiffan. Är det 2 black people living here? Look what they're eating. Kalles är randiga. Tomatsås, mycket ekologiskt här. Det gillar vi faktiskt, mycket ekologiskt. Det är bra. Mycket grönsaker, det är också bra alltså. Det är riktigt bra. Och framförallt yoghurt och kvarg. Det är det viktigaste. Och oliver. Och så ska det vara kaffe. Men i alla fall. Ja, i alla fall. Så det kommer bli 2 dagar i Stockholm. Det kanske blir 2 filmer i Stockholm. Get. Get. Uber is here. Det är Uber time. For first time in Stockholm I'm going with the Uber. Okej, vad är för Uberbil vi får? En Toyota. Det är lugnt. Ursäkta var du sena. Ursäkta att du är sena. Nej, hur kan du säga att jag aldrig vittar med den? Men faktiskt var det tur. Inga av gästerna har kommit. Öppnar han upp sin glasfönster. Tjena, tjena. Då var vi på plats. Jo, bror! Här var vi på plats. Och här har du hosten. Host! Ahmed, du tror inte du kan få dit Naya-loggan också kanske? Nej, inte den här loggan. Är du säker? Det gör jag, va? Ja. Kommer in massa folk faktiskt. Kolla här. Hej! Abbe hostar sina friends. Tjur bror. Tjur bror. Tjur. What's cracking in LA? Det är tal. Jag måste vara. Välkomna till Abdallas fantastiska födelsedagsfest. Även lansering av Fikry, hans fina startup som har jobbat sjukt hårt med. Innan vi sjunger för Abbe så vill jag bara säga ett par ord. Jag är inte sån som förbereder något tal eller så där, så jag talar från hjärtat. Abbe och jag vill gå way back. Sjukt långt tillbaka. Innan D-Lenin är här och nu var på plats. Och alla som känner Abbe, positiv vibes, det är det enda han sprider. Det finns ingenting annat. Och... Alla ska ta med sina drickor. Alltid Naya med. Man bror, du vet det. Kom igen. Jag ska lägga den här, jag svär. Glaset ska inte med. Flaskan ska med såklart. Alltså kolla här.
Vi är inne på den sista minuten här. Jag och Ahmed kickar ut. Ahmed kickar vi, ut. Vi loggar ut nu, vi men loggar vi ut. Loggar in där ute. Ja, faktiskt. Festen fortsätter, det är all jag good. Hoppas att ni ser mina ögon. Vi mår bra. Vi har inte druckit. Vi är hajet. Vi ska ut. Jalla. Men faktiskt, det var en bra fest. Abbe är glad. Han är hosten. Den här Ahmed, jag svär. Det är bra. Det var ni som gjorde festen. Alla ni som kom, alla ni som lyfte upp Abbe. Ni gjorde grejen. Klockan är 3 här, 2:02. Jag tror vi är på väg in till någon klubb. Jag har inte en aning om, men jag tror det är jävligt bra här. Vi får se. Naya TV, entré och members. Wow, kolla här. Entrés, members. Jag måste äta, skitsamma, bara kör. Abbe. Det är lugnt. Alltså, Abbe. Hej. Det är en riktigt bra klubb, bror. Jag svär på gud, om inte jag hade varit så här fucking snäll. Om inte jag hade varit så snäll som jag är. Jag hade knäckt den här. Jag har varit med honom i Mexiko. Men fick du komma in i landet? Fick inte du komma in i den svenska klubben, Abbe? Det är lugnt, det är inte det som är grejen. Men... det är inte det? Nej, men det... vad fan är det? Alltså, vad är det för stil? Helt ärligt. Det är stil som börjar inta. Lyssna. Jag är snäll, Abbe är snäll, Mia är snäll, Ahmed är snäll. Jag är jävla snäll. Jag... alla är snälla. Ahmed. Och alla från taxin skriker Ahmad, Ahmad. Men en sak ska ni veta. Vi är på väg till en annan fest. Och Abbe fett.